Vi filmar här. Okay. Hej, Henrik heter jag. Hej, Linn. Har du pratat med telefon? Ja, bland annat, precis. Och tjena. Hej, Henrik. Erik. Hej, trevligt. Är det okej? Nu filmar vi, för vi håller på att göra det här byggprogrammet. Okej. Okay. Känns det okej för er att vara med? Ja. Ja. Hej. Hej. Hade ni gissat ben, hörde vi? Hej. Förlåt, hej. Jocke. Erik. Hej. De tre sakerna hittar vi. Det där fick vi upp i skopan och sen de där två. Ja. Så såg vi sen ligga där. Ja. Jag tänker att lägga Erik som är arkeolog och titta på det. Ja. Men vi ska se benet här inne. Är du arkeolog? Går någon ja. Här? Ja. Men vi fattar inte konsekvenserna. Nej, precis. Det är riktiga grejer. Nej, det här är ju inte varje dag man då kan du säga att han är ny. Ja. Det där kan vara. De här fynden är ju jättehäftiga. Ja, jag vet. Förlåt, jag börjar gå lite igång här. Det var vatten här. Ja. Ja, det är ju gammal sjöbotten. Precis. Så det som kan vara här kan ju absolut kan vara otroligt värdefullt. Det vill jag säga, men det kan också det är nog något skepp i så fall som förlist och är det då kan det också ligga 30 meters skepp här menar jag. Ja. Och då men jag tänker att jag ska gå och ringa min chef bara. Så kan väl du kanske bara ta en extra titt där, Erik. Om det är ett skepp som kan ligga där, ska ni gräva mer då? Ja, det måste vi göra i så fall. Det kan ju bli lite unika med, kanske. Så jag har pratat precis med min chef. Och de vill göra en omfattande utgrävning här. Vad är utgrävning? Eftersom vi har hittat liksom i två olika gravar nu, föremål och ett kranium. Jo, men så behöver vi kolla upp det här. Men om de då för 1300 år sedan. Ja. Men kan man inte gräva bara det här för det ska vi ändå. Men det är också det som är fantastiskt att det är 1000. Ja, fast det är inte så där jättefantastiskt alltså. Vi kommer att behöva göra en omfattande utgrävning. Men liksom kan man göra det bara här då? Vad betyder omfattande? Ja, min chef och de kommer att komma ut dit, några från teamet. Och vad jag förstår, då vill man liksom... Det är en radie på 100 meter man vill kolla i så fall. Men det huset ligger ju. Ja, precis. Äger ni någon annan bostad i närheten? Nej, men alltså nu står du väl och driver med mig. Är du dum i huvudet? Nej, det gör jag faktiskt inte. Men alltså, tror du att jag ska riva huset för att ni är hit? Alltså, det är ju människor som lever nu, vet du. Ja. Men du verkar ju mer tänd på någon jävla människa som har legat där i 1300 år. Det dör människor varje dag. Vad fan ska vi bry oss om någon som dog för 1300 år sedan för? Era grejer. Vi jobbar här. Vi har barn. Ja. Det är sommar. Det är typ 30 grader ute. Länsstyrelsen har gett godkännande nu så de kommer att påbörja utgrävning. När då? Idag. De är på väg. Nej, glöm och drömma alltså. Nej, men... Och då kan i alla fall ni tills ni börjar vara utanför tomten tills ni börjar gräva i alla fall. Ja, fast vi måste stanna här tills de kommer. Ja, då kan du stanna på den sidan utav muren. Ja, men jag vill inte att ni rör någonting. Nej. Nej, men jag har ju inte rört det. Nej. Låt mig hämta min väska bara. Ja, du behöver inte gråta. Jag ska inte pilla på grejerna. Nej. Rör ingenting. Stå, tack och jag. Han kastar ut dem. Vad fan gör du? Så jävlar. Vad? Vi kan göra content på det. Alltså, har du bränt dig i solen? Gå du också, alltså. Vem betalar för allt jobb här då? Det är ni. Vadå, ska jag betala era byggmaskiner? Det är privat mark. Det där går på oss. Ska jag stå för notan för att du bestämmer att du ska gräva här? Det är inte bara vi som tar det beslutet. Är du dum i huvudet, människa? Nej. Det sjukaste jag hört i hela mitt jävla... Alltså, jag... Thank you.